titta till mål och höjdpunkter. Det här är 1-0 målet efter drygt 6 minuters spel. Jimmy Jansson från Morgan Hassel och Kevin Weiskog. 2-0. Venuro till Johan Sköld. 4 minuter in i den andra perioden. Och så var det ju bud på 3-0 vid några tillfällen för Västerås. Lehmann bland annat då, som hade ett fint läge. Och vi Jonasson på kassen, och det där målet dock inte blev godkänt då. Anton Kalte drev på mål, han som också startat anfallet, och så vevningarna mellan Källström och Anderberg. Han lär få se mycket hetta mellan spelare här fortsatt. Och här är ju Fredrik Hetta, den där möjligheten, eventuellt någon oschysthet i den där situationen, men det var ingenting som beivrades. Istället så kom ju Martin Backholm med ett fräsande avslut förbi Dahlbom, som trots att han gör en suverän match kanske borde tagit det där avslutet då. Men fick ju komma upp med några viktiga räddningar i all röra här mot slutet. Och så var det nära att punkteras nu i tom kasse, men Huddinge istället med bara ungefär 20 sekunder kvar. Flera möjligheter. Den här var ju riktigt vass för Lindholm som var framme. Men Dahlbom kunde stå emot allt den här kvällen.